Ja, god morgon. Idag är det lördag den 10 oktober. Klockan är 10:15. Det är gråmulet och lite lätt diesel i dimma. Det innebär att det är lite taskigt ljus också. Jag fick skruva upp ISO till 6400. Då jag faktiskt föredrar naturligt ljus istället för artificiellt ljus. Så använder jag ju helst ljus in från fönster. Jag har valt att kalla den här vloggen "Skall barnen bo hemma till föräldrarna dör?" Låter väl inte så kul, men risken är att det är det som kommer att gälla med de här bopriserna vi har idag. Och lite orsaken att jag börjar titta på det, dels har jag ju sett då de här artiklarna att en del menar på att det är både en och två generationer som är helt utstängda från bomarknaden för att de kommer inte ha råd att köpa, allra helst inte nyproducerat. Och allra helst kanske inte områden där det skulle kunna vara trevligt att bo. Orsaken är väl också att jag faktiskt var i norra Djurgårdsstaden förra lördagen och fotade gasklockorna. Och jag måste säga det att det är faktiskt ganska fint område. Jag strosade runt där lite, tog mina bilder. Var fika på ett fik som ligger på Husarviksgatan tror jag det hette. Eller vad har man utsikt över Husarviken i varje fall när man sitter och fikar. Jag tog väl en sväng där efter viken och det. Och du har ju Liljanskogen på andra sidan. Så jag tyckte det var ett ganska fint område. Sen när jag kom hem så, eller rättare sagt på jobbet i måndags, så började vi titta lite då vad lägenheterna låg i för pris där och det var ju inga nådiga priser på de flesta lägenheter och i mina ögon väldigt konstig prissättning. Väldigt små en del lägenheter då. Jag hittade tvåor på 31,1 kvadrat. Jag vet inte fan om det ens är rätt angiven boyta, men å andra sidan. Men så tog jag högg en lägenhet som ligger på Labradorgatan. Omförsäljning av en nyproducerad tror jag om jag fattar annonsen rätt. Men okej, den var på 51,1 kvadrat. Fast månadsavgift 2400, vilket låter bra, så kommer det väl till el på det och sen då börjar man ju titta då på om man ska köpa den där. Priset eller utropspriset är då 5,1 miljoner som jag tycker är ungefär 3 miljoner för mycket. Och sen tittar jag på fyra banker. Jag tänker inte nämna vilka det är, men fyra stycken då på om man då skulle köpa den här lägenheten. Och det är ju 15% i kontantinsats och det skulle innebära då för den här 765 000 om jag kommer ihåg rätt. Och då hamnar man, om man nu får ett lån, då hamnar man på de här fyra bankerna, den billigaste var 13,3 och den dyraste var 18,6. Och det för en ensamstående är ju nästan kört om man inte har väldigt bra lön. Jag tittar då på min lön och jag tjänar hyfsat bra men kanske inte så bra som jag borde göra med tanke på det jobb jag gör och har. Men jag skulle nog inte klara av den kostnaden. Ja, den för 13,3 skulle gå att ta, men höjer den, det räcker med att Ingves höjer lite grann så är det ju kört för mig med. Tittar man då på kanske ny par då som ligger där 20-årsåldern och studerar färdigt och de har jobb båda två och ska de ha råd med ett sånt boende så bör de nog ligga på en månadslön i varje fall över 30 000 för att klara det där. För sen är det ju allt annat som ska till då. Det är mat, tv, telefon, hemförsäkringar och sånt där. Så att det blir väldigt tufft. Så att jag förstår de här som skriver om och säger att det är en eller två generationer som är helt utstängda från bomarknaden på grund av de priser det är.
Jag har ingen bra patentlösning på att komma ifrån runt det här, men jag anser nog att det är alldeles för höga priser på ny produktion. De måste få ner byggkostnaderna. Jag vet inte om man politiskt skulle kunna stimulera lägre byggkostnader eller något annat. Och sen är det väl det här med sjöutsikt. Det brukar göra 1 eller 2 miljoner extra på en lägenhet som har sjöutsikt. Vilket jag inte vet om det är försvarbart. Det är ju trevligt med sjöutsikt, men att det ska kosta 2 miljoner mer än en likadan lägenhet som inte har sjöutsikt, det köper jag ju inte heller riktigt. Nu är det helt och hållet mina personliga åsikter. Men jag tycker det är för jävligt med tanke på att det här råtthålet jag bor i, som är på pappret är 44,5 kvadrat, eller om det var 45,5 kvadrat, kommer jag inte ihåg riktigt. 1979 betalade jag 600 kronor för den här lägenheten. Jag har en boendekostnad på ungefär 3,2 miljoner och sen har jag ett extra förråd. Det är ju överkomligt. Jag tycker dock ändå att boendekostnaden är lite för hög även för den här. Jag bor i en förort, Hallunda. Har väl hyfsat bra rykte, men inte det bästa. Och när jag är ute i skogen, 20 minuter norrut, så kommer jag ner till Mälaren, Röstensfjärden. Jag har mycket natur runt omkring. Det är ju ett plus. Men om det är så kul att bo här, nej, jag vet inte. Jag är E4. Kan vara 500 meter dit, om det är det ens. Man blir lite trött på det här ständiga trafikbruset. Så att jag skulle nog gärna bo i norra Djurgårdsstaden, för det jag noterade, det var att man inte hörde någon trafik just där nere vid, runt Husarviken och det. Och det skulle vara väldigt skönt att slippa. Men som sagt, vad med de priserna och de avgifterna man hamnar på totalt då med att betala lånet, så kan man ju glömma såna här ställen. Så det är väl lite synd om de här generationerna. Sen, vad har jag tänkt göra idag då, förutom att sitta här och babbla, för det tänker jag inte göra så länge till. Jo, jag har nog tänkt åka till norra Djurgårdsstaden idag med. Och den här gången filma gasklockorna, eller försöka göra någon liten film eller B-klipp som jag hade tänkt att lägga i den här vloggen. Så den blir lång. Eller ännu längre än vad den brukar bli. Skämt åsido, men det är väl lite planer för idag. För att jag tycker gasklockorna, de här tegelklockorna, är mycket vackra byggnader. Det här stålskelettet som är kvar utav en gammal gasklocka är också fotografiskt, kanske filmiskt, så är det ju väldigt tilltalande. Och jag ska försöka hitta lite andra vinklar än vad jag fotade. Jag glömde ta en bild som jag tänkte på att det här måste jag ju ta, men så glömde jag bort det totalt. Så att det blir väl att pallra sig iväg. Jag vet inte vad klockan är nu. 10:24. Babbla för länge igen då. Men det kommer en liten B-klipp ifrån norra Djurgårdsstaden och gasklockorna nu. We'll be right back.
filma lite här. Tagen. Och gasklockorna. Fan vad det var jobbigt att hålla i den här. Det är små pissar ju. Så får vi se hur bra det här blir. Det blir antagligen för mörkt innan man är hemma, så jag tror jag ska avsluta den här vloggen här. Och taskig kondition har man fortfarande, helt uppenbart. Får vi se hur bra det här blir. Om inte det här blir bra, så får jag väl avsluta vloggen imorgon. Men som sagt, det börjar dugga hårdare och hårdare. Så att jag kommer nog avsluta här innan den här jävla kameran blir helt dränkt. Kan vi tillägga lite då om titeln på den här vloggen. Måste barnen bo hemma till och med 50 eller till föräldrarna dör, så de får ärva boendet. För med de här jävla priserna och lånesummorna på nyproduktion alldeles i det här området, har inte en käft råd att bo här. Om man inte vinner massa pengar eller får härva rika föräldrar eller har jävligt bra lön. Och än en gång så är det nog att man måste få ner byggkostnaderna ganska ordentligt. Eller annars får man slopa det här med bostadsrätter, bara hyresrätter. Så att nu är det dags att lägga ner det här. Stoppa ner kameran i väskan innan den blir dyngsur. Så jag avslutar vloggen här. Ni får det bra. Adjö.